Alltså vad ska du lägga på dig ikväll? Jag funderar vad jag ska ha. Ja, du kan ju byta pajto. Tänkte jag göra. Jo, klart jag ska byta pajto, men som hur festlig ska jag vara? Att vad är viben? Det beror ju på vad du vill ska hända. Ska du ha tjuren eller kalven? Leasing! Sådär sadlarna bilar nu för tiden. Jo. Till Emma bara och gaffa somna fåglar horka vid bilaffären till jag sa att jag firar med pälsauktion lite i förtid. Ikväll gäller det då auktion. Nu ska till Harmasti som slutar med farmaci. Vet du, ser det här bilen? Raptorn. Ja, när det kommer sig Antell, han var segakar, han hållits kvar. Han skulle borde vara årets största bottning, eller lyssnarnas sommarpratare eller någonting. Så är det. Nu svänger det bak ett auktion, så det är inte sitt halama som inte gaje om, ja. Eller vad gon? Öppna då! Äger! Hej. Emilia. Va? Den här är till dig. En solros? Det ser ut som en solros, men är en solröv. Okej. För det var ett assol igår. Hej! Inte poneras på arbetsplatsen! Ni får prata om blommor och bin och andra ställ. Jona! Drar in fästingar i lagret. Emilia, kasta ner roskis! Släng ut det! Jag och Emilia. Jag är ju chef, ja. Och hon är ju bara anställd, så att... hur ska det se ut? Eller vad sa hon? Ja, det är ju vad man kan förvänta sig av Mikael. Han tror ju att så fort som man umgås med någon av motsatta könet så är man typ kär. Men alltså jag är absolut inte intresserad av Jona. Alltså no way. Så. Mikael. Jag talade med pappa igår. Jaha. Hur gjorde du då? Jag ringde och han svarade. Jaha, men vad sa Bror Duktig nu då? Ja, vad sa han? Han sa att han inte har hört något på flera månader. Och till jag frågade vad som riktigt ska hända med firman så sa han att ni har kommit överens om att du ska vara chef fram till auktion. Men sedan tar det skita sig. Och om det skita sig? Sedan tar det skita sig. Då lämnar du över firman åt mig och så renoverar jag upp Promink från grunden. Är din största dröm till spott på det som jag och papp denna byggde upp? Är det? Du kan säga vad du vill. Men så det sa pappa och då gör vi så. Vi vet mig i backet ikväll. Tryck på source så hittar du rätt input. Se då. Tom, ja. Sätt ner. Ja. Ta i. Nej, men... Ta nu bara. Det är bra. Ja. Hördu, en sak har jag lärt med Tommy. Han ska ta vad han vill ha i världen. Vi är vargat, du och jag. Jaha. Det är vi. Men vet du vad du har gjort? Du har släppt in får i hönshuset. Är du med? Nej. Jona och Emilia, de har ju någon satans kock eller mock på gång. Ja, just det, bra. Nej, vad skulle det vara något bra? Men jag tror det att han kan komma in och ta dess arbete och ta dess brudar. Ja. Leva på pappsinas Nokia-pengar och satans får som
skita pingisboll då och bräker om känslorna. Ja, det satan. Ja, men vet du vad vi ska göra? Nej. Du och jag ska lägga det på plats. Ikväll plocka upp Emilia. Kör henne till auktionsfesten. Ja. Och du tar min bil. Raptor. Nej, men jag kan inte... Ja, det kan du. Och det här kan du ta. Sprut ordentligt över det kring nacka. Så loftar du som en varg. Ja, men okej. Och så kambar du det kring håret och... Ja, jag klär upp det och... Okej. Visst? Ja. Så gick inte med Tommy. Nej. Nej, inte vet jag nu om Tommy och Emilia som skapar för varandra på det sättet, men Jona har fått allt vad han ville ha hela livet. Och nu får det räcka. Nej, men jag ser mig lite som en mentor åt Tommy. Han har stor potential och jag ser en hel del om mig själv via. Eller mycket har inte en affärsman. Eller något bra med kvinnorna. Jag är roko med folk. Och i det släktet så här, de har nervfeil, lata platt, fota, fattiglappa allihop. Men jag ger vi har verktyg så nu får vi se om man får ihop buren. Egentligen så har jag nog inte tänkt på Emilia på det sättet. Men hon är fin och jag har ju mamma talat ganska mycket om att det skulle börja vara dags till skaffa en kvinna åt sig och börja laga barnbarn och så där. Och inte vill man ju sätta det här själv heller då. På 96 kvadrat oljeuppvärmd. Det här med bara en handduk på handdukstocken. Jag vet inte om jag har sagt att jag ska kunna visa. Det här. Jag var på visning i söndags. Så det såg jättebra ut. Det såg Nu kanske är som Mikael säger att man ska borde ta för sig lite mer. Tommy! Vad gör du? Jag tänkte att om du funderar om du skulle vilja ha tjus. Shots? Ja. Med bilen. Okej. Okej. Ja. Okej. Ja. Ja. Kul. Okej, bra. Men varför har du Mikaels bil? Vargas. Super. Satan. Och vad har du på dig? Hej, pappskam. Vad är det som loftar? Vad tror du om det här auktion då? Är det idag som är vänder? Jag tror nog jag börjar vara sista spiken i kistan om jag ska vara ärlig. Det är synd. Om inte börjar komma några beställningar snart så kan det vara svårt för oss. Eller kan vara svårt om man vill... För någon som vill, om man skulle vilja köpa ett hus eller börja bilda familj så det skulle vara svårt. Men Tom, inte ska du väl köpa det huset du visar? Det kan inte ska ut sig på Anrymi.
den enes död är den andres bröd, så sa Mikael om det. Och jag kan tycka... Varför hör du på vad Mikael säger? Har ju en fuck up! Tommy, inte kan du ju köpa ett självmordshus bara för att Mikael säger att det är en bra deal. Sådana 70-talshus ska vara grömt undervärderade ibland. Så. Jaha. Ja, du kan gå in och vänta fast jag ska röka med Gun. Så. Precis, det är så. Yes. Jättebra. Fråga inte. Jaha, muchachos! Kom in bara, ta dricka åt er och cowboys and cowgirls! Jaha, Emilia, bilfärden var bra. Sällskapet var bra. Bilen var bra. Sen smed bara Tommy och Emilia längst fram och Gun och Jona tillbaka bara. Du får sitta nu, Gun, fast det är arbetstid. Ja. Ja, hörni. Ikväll det eldar det. Auktion. Allt vad vi arbetar för så avgörs här och nu. Ja, snart kommer hela Promings parkering var full av nybilar, eller vad, Tommy? Ja. Jag vill inte se dem om dina Renonierna mer. Han ska bort. Nej, han ska borta. Krossas den lilla kub och säljas bort. Ja. Ja, hörni. Nu tar vi hem! Ja. Men innan vi tar hem... Skål! Skål. Jag ska sitta ner och skåda. Rulla på det på kostymen. Skit i Tommy, frågorna om Emilia. Ja. Vad tycker du om auktionen? Inte om auktionsfrågorna personligt. Var har du köpt byxorna? Jaha, är stora vändpunkten nu då? Tror du vi tömmer lagret imorgon? Jag som funderat, ska man köpa en Ferrari eller 2 Lamborghini? Liksom, nu tar vi var skitrik. Vad ska du köpa? Har du funderat något? Kan jag fråga Tommy? Jaha! Palomino for åt helvete, men det var väntat. Nej, så det Granholm, vår största kund, blårev vi har. Så ändrar det inte över, Jona! Nej. Nej. Kom igen nu då. Bjud! I have 450. 450 and 5. Du sitter när det kör riktigt börjar matta på. Nej, det kan jag inte Ta säga. inte när det satans pjassas. Då brakar det och smäller och brälas och hörs flera kilometer. Smådjuren förstår till halsen undan. Oskar? Nej. Det är skogens konung som kommer för att ta det som är hans. Och då ger man. 450 and 5. 450. Hello, 32. Nu kommer blårevi! Blårevi, fan anamma! Nu håller du käften, Jona! Kom igen nu! Kina! Kom igen nu! Aj!
Aj, vittu! Sianu. Hör då. Du brukar säga att du har inte sitt halama så vitt ga jom. Visst. Hela mitt liv är en langalama. Men nu klarar du det här. Jag mår dåligt. Mikael. Vad fan ska jag göra med bilen? Men här var ju leasing. Här är inte leasing. Nej, så det talar inte årets landsbygdsföretagare 2011, visst inte. Aj, vad ska det för då? Det var Emilias första arbetsuppgift, det Tommy. Det lagade det på datorn. Men du hade kiosken? Visst. Jag hade ett kunder. Jag åt upp i själv. Jag åt upp all korva. Okej, men har du gär? Visst. Mika här. Och Dennis Rönngård, visst. Kolla. Ta med här. Jag är fortfarande skyldig av 500 euro för Kentas 50-årsfest. 500 euro för Jo, ser du Dennis? Jag sjunger inte en tona för en penga in på konto. Och där har du... Och Tom! Jag var inte sjungit. Det är enda som sjungit, det var Kentas pojkan. Jo, han sköt sig. Han sköt hövåse innan han var 50. Behöver du skjuts? Ja, det verkar lite så. Det här, jag kom ju hit med Tommy, men jag har ju lite fullt upp med Mikael till det innan, så... Jo, jag såg ut som jag kan ta en stund i det. Ja. Cadillac. Va? Cadillac är här jag skulle köpa vi var svinrik. Eller 2 Cadillacar och en Ferrari till i bakluckan. Det är väl perfekt. Slut. Åh. Jag tyckte att första dejten gick riktigt bra. Jag som alltid tänkt att en dejt så på en dejt så får man på restaurang och äta eller på bio och ser en film eller till Tropiclandia och ser man, men tydligen så kan en dejt vara att man skjutsar någon till arbete. Och här har jag gjort ganska mycket. We got your feet where